Varmt eller kallt, blött eller halt. Varför har Erik Edman så maffigt betalt? De samlas ihop, alla tar del. Älvsborg torskar, såklart var det domarens fel. Men matchen igång kommer Ekenberg fri. Han snubblar på egot, där var chansen förbi. Och inget som slår känslan man får när Peking gör självmål och segern är vår. Stäm upp i våran sång. Blåvitt satsar för att vinna. Så vad fan gör Erik Lund i detta lag? Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Ingen match är för svår. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Detta är Åtvidabergs FF. Chans efter chans, mål efter mål, mot tomba citat, det är mer än vi tål. Sång efter sång, minut för minut, Rydströms babyolja är för tillfället slut. För glädjen att vinna är störst av allt. Att dricksa till fem tycker Dahlberg är ballt. Och inget som slår känslan man får när Södertälje syrianer åker ur i år. Stäm upp i våran sång. Blåvitt satsar för att vinna. Så vad fan gör Hjalmar Jonsson i detta lag? Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Ingen match är för svår. Tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Detta är